Ja, jag kan... Är någon som har koll på Ica ligger i stan? Ja. Läslin, dag 23. Det gör man. Jag har fortfarande inte kommit in i Annas lägenhet. Det gör man. Hennes lägenhet är dit. Hennes också dit då. Vi får se hur detta kommer. Hon tittar ut. Jag kommer starta bilen och köra härifrån för att det är så pinsamt. Om de öppnar dörren så sitter vi kvar tills de har gått upp. Ja, exakt. Ja, det är det jag sa. Ja, som Läslin sa. Oh shit. Träffa dem. Mikael, säg till. Det är det. Så Mikael, vart är vi någonstans? Vi befinner oss i mellanting av entré och inre. Vi försöker komma in i boendet där vi ska bo. Så vi har hittat en lösning om att personen som bor här kunde öppna åt oss med tydlighet. Samtidigt så kom det en som skulle öppna åt oss. Och turen i turen.